Och välkomna till ett helt nytt avsnitt av Medeltidsnytt. Visst är det inte sant så roligt, eller hur? Jag heter som alltid Ulrik Månsson. Och bredvid mig har jag Gudrun Bjelke. Ja, trevligt Gudrun att sitta här med dig igen. Du, den här senaste tiden på medeltiden, den tycker jag har varit nästan lite för läskig och ruskig. Vad är det som händer, Gudrun? Ja, vi har ju hamnat rakt mitt i svarta döden. Svarta döden flåsar oss i nacken. Men jag tror att medeltidsreposarna har klarat sig från smittan. De har satt upp vaxade gardiner och de har haft örter i närheten. Så jag tror de har klarat sig faktiskt. Men det gäller att hålla sig borta så att man inte blir drabbad. Det är en otroligt smittsam sjukdom. Och vilken tur! För den vill man ju inte ha. Nej. Men du, jag har dessutom hört att de har gjort något annat som inte var särskilt bra. Kan du förklara för tittarna vad det är? Ja, tyvärr så har de råkat vara lite kriminella. Kriminaliteten ser lite annorlunda ut på medeltiden. Och brotten och straffen är lite annorlunda. Två av reportrarna råkade luven på varandra. Den ena slog den andra och då drog hon i håret tillbaka. Så de fick grova böter för det här. Eller jag vet inte om de hade några pengar. Om de inte hade det så blev de stupstocken tyvärr. Fy tusan! Ja. Stupstocken! Den är ju ingen rolig att stå där till allas beskådan. Och de spottar och håller på. Och kasta sten gör de också. Amen, fy tusan. Ja. Ja, man får passa sig för att göra brott på medeltiden. Sanna mina ord. Och vet du vad man kan bli straffad för med på medeltiden? Nej, berätta. Det är om man svär minsann. Det fick man inte göra på medeltiden. Men. Det var straffbart. Amen, jöta Peter. Ja, det gäller att hålla sin tunga rätt i mun. Och man inte svär. Ja du Gudrun. Vad är nu detta? Jag tycker att det börjar bli lite för läskigt i hela situationen här. Så jag tror att det snart är dags att bege sig härifrån innan något riktigt, riktigt illa händer. Jag håller definitivt med. Vi måste ju lämna denna ruskiga stund i medeltiden. Och vi får hitta på något roligare. Finns det någonting som skulle kunna vara riktigt kul så vi glömmer den här läskiga stund? Har du något förslag, Gudrun? Ja, det roligaste och det bästa man kan göra på medeltiden, det är att vara med i ett turnéspel. Så, på torsdag så kommer vi att ställa till ett härligt turnéspel för våra medeltidsreporter innan de ger sig tillbaka till nutid. Så jag hoppas att vi ses där helt enkelt. Ni får helt enkelt värma upp inför det. Det lät ju jättespännande, Gudrun. Mycket roligare än det vi började med alldeles nyss. Ett turnéspel. Jag tror inte mina öron. Det ser jag mycket fram emot. Sa du torsdag? På torsdag? Redan på torsdag. Torsdag är det dags. Oj. Då måste ni hålla er uppvärmda och mjuka i kroppen. För då vet man aldrig vad som händer. Ja. Kanske blir lite andra lekar och roligheter också. En fest helt enkelt. Ja men gud vad spännande. Ja. Torsdag. Torsdag gäller det. Perfekt, då är vi redo. Ses där. Ses där. Hej då. Hej då.